Välkommen mina sprudlande och fantastiska vänner. Mitt namn är Tommy och nu ska vi spela ett spel som heter The Great One Hand Challenge. Den storslagna enhandsutmaningen. Så låt oss se nu, mouse turn VSD move. Okej, det är som vilket annat spel som helst. Oh, hallå där, vad är det för någonting? The Great One Hand Challenge, okej? Vänta nu, kan inte jag gå fortare? Nej, vad segt jag går. Left mouse button, grab. Okej, viktigt. Right mouse button plus move mouse, rotate hand. Ooh, vänta, så jag kan plocka. Kan jag ta den här? Okej, tja, jag håller i den. Jag tycker den är lite äcklig sen när jag bara, den här vill inte jag riktigt hålla i. Men, vänta nu, right mouse button plus move. Släpp inte den nu lilla vän. Ta upp den. Och så ska vi kunna vrida den. Jajamän. Jag vet inte vad min doktor skulle säga om det här. Att min hand kan roteras på det där sättet. Men det skiter jag i. Okej, så vi är inte inne i spelet tydligen. Det här är bara en. Va? Mouse sensitivity. Okej, man kan dra upp. Okej, ja bra. Det här verkar vara mer som en optionsmenyn. Det är inne i menyn skulle man kunna säga. Så vi ska se vart någonstans är man kör igång spelet. Nej, jag tror inte det är hit vi ska i alla fall. Vi behöver 60 av valutan i spelet, men vi har 0. Så hit kan vi inte gå. Värd 1. Härligt. Jag vill ta i din hand, fast du har ingen hand för du är bara en skylt. Jag kastar bort dig istället. Så, hej då. Värd 1 alltså. Vi springer väl in. Hej, hej. Hej, hej. Läget? Är det bra med er? Det är nämligen så här va, att jag... vänta nu. Jag kommer prata med er alldeles strax, okej? Jag ska väl kolla vad det här är för någonting. You have 0, okej? Vad händer om jag trycker på den? Va? Okej. R retry. Spelar jag på banan nu? Okej, time. Personal best. Too slow. Vänta här nu, vadå too slow? Okej, jag måste klara det här på minst 8,6 sekunder. Jag var på 9,28. Så kan vi retrya det här nu då? Kom igen. Spring. Vad fick vi? Nej, skit också. Vi fick lägsta valutan. Vi fick en. Men det är okej. Det är okej. Då kör vi banan nummer 2. Men innan vi gör det. Så jag såg här. Var det här en pistol? Och... jag vill ha den. Nej, kan inte jag ta pistolen? Vänta nu. Oho, det är en glasruta här. En väldigt ren glasruta, för jag såg inte att det var en glasruta, okej. Okej, då kör vi bana nummer 2 då istället. Okej, 3 lådor. Det ser vi. Det är underbart. Det är fantastiskt. Okej, så jag ska alltså bara flytta på alla de här då. Okej, jag hänger med. Då tar vi retry. Då vet jag exakt vad jag ska göra. Jag ska alltså flytta på alla de här lådorna. Bort med dig! Nej! Bort, säger jag! Så är jag. Jag är rätt duktig på det här. Slänga saker omkring mig är jag väldigt duktig på. Jag är inte så duktig på det här ändå. Jag sa att jag var duktig, men jag kom på det. Jag är inte så duktig, för jag får bara den sämsta belöningen. En etta får jag varje gång. Man kan få 3 om man är tillräckligt snabb. Okej, då går vi tillbaka och kör bana nummer 3. All targets must be neutralized before a level can be completed. Okej, jag ska alltså neutralisa dem där. Jag ska alltså döda dem där. Det ska säga vad. De här går ju på tid, så jag måste först kolla vad man ska göra. Och sen måste jag kolla hur man ska göra. Och sen måste jag göra om det för att tiden har då gått iväg. Neutralize. Räcker med att jag slår dig? Bask! Nähä. Plusk! Nej, förlåt. Nu fick jag dåligt samvete. Vänta, jag kanske kan sätta ihop det igen. Här, om jag tar ett ben där. Och så tar jag ditt huvud och sätter på ben. Vad händer? Där ja, och så huvudet på. Du kan ligga där, det ser nästan precis ut så som du var innan. Jag lovar, man ser knappt att jag har haft sönder dig. Vi ska se, då ska jag neutralisera den här också då. Och bam! Ganska bra ändå på det här känner jag. Okej. Så, det vi har jobbat på är 7,5 sekund, 8,7 sekunder eller 16,4 sekunder för att få de olika nivåerna. Så minst 16,4 sekunder ska vi klara på. Men vi kör restart. 1, 2, 3. Då kör vi. Okej, nu kommer det här göra lite ont ska du veta. Bask! Jag hoppas han ramlade sönder. Han neutraliserade det så. Ja, det gjorde han. Och vet du vad vi skulle ha gjort? Vi skulle ha tagit med oss någonting och kastat på den här snubben. Bask! Skynda! Okej, vi... en poäng igen. Jag skulle vilja göra om den här. Vet ni vad jag vill göra? Jag vill först ha sönder den här. Busket! Och så tar jag hans huvud. Jag tar hans huvud. Springer hit. Och kastar den på honom. Nej! Jag missade han! Det där hade varit nice. Jag provar igen. Jag börjar med att ta ditt huvud. Bonk. Och så tar vi och kastar den på den där snubben. Boom! Yes!
Hur grymma är inte vi, hörni? Vi är svingrymma, skulle jag säga. 8,7 sekunder. Då har vi låst upp några nya banor här. 1,4, 1,5. Jag antar att du tar 1,4 då. Vi ska se. Kub, middle mouse button, equip gun. Equip gun. Då kan vi vrida den också. Kolla, så här skjuter gangsters. Gangsters, de skjuter inte så. Gangsters lägger ner vapnet och skjuter så. Jag hit pengarna. Ja, jag är en cool gangster, vet du. Vänta här nu. Det där var världens långsammaste skott. Han hinner liksom dodgea skottet. Fast det är ganska bra rekyl i den ändå, måste jag säga. Okej. Då är bara det vi ska göra. Vänta, tre stycken personer ska det vara här som vi ska neutralisa. Åh nej, kan det vara här inne? Hallå, är det någon här inne som vill bli skjuten med mitt värdelösa vapen eller? Nej, vart skulle de svara? Åh, där är det, jag känner, hallå där. Okej, så det är det vi ska göra. Då kör vi restart och så blir vi jävligt grymma nu. Bam, vänta, vart har vi en? Vad har vi första här, va? Spring. Den där banan känner jag rent spontant. Den där kan jag göra bättre. Jag kommer på 8,5 sekund. Så jag. Buff. Nej, jag missar, va? Ja, jag missar. Jag tror faktiskt att vi kan klara av det här på väldigt snabb tid. Åh nej! Jag ger ett försök till. Grab the gun. Boom. Nice! 8,5 sekund. Okej, då kör vi nästa bana då. Det verkar som att det är max 13 banor. Det verkar inte vara så svårt. Boom. Okej, jag ska ta upp en boll. Hej bollen, vad fin du är. Vänta nu. Ska jag kasta den i... What did I say? Okej. Jag hänger med. Det här, jag ska inte vara för kaxig. De där kulorna som ni skjuter mot mig, de är lite farliga. Ska jag kasta den här i? Nej. Jag tror de dödade mig. Ups. Men vadå, ska jag kasta i den då? Nej, kom tillbaka till lilla bollen här. Vänta här nu, jag kanske kan neutralisa er. Blask, just det. Det är det jag ska göra, jag ska neutralisa dem. Det är min första grej. Jag ska alltså döda dem. Så ja. Det här är ju... Det var bara det vi skulle göra. Vi behövde inte alls slänga in någon boll i den där. Men vänta nu. Eftersom att jag provade så måste jag också klara av det. Jag ska sätta den här bollen i basketkorgen. Hej! Åh nej, jag kastade den utanför banan. Okej, vi skiter med det där då. Då ska vi alltså bara... Vi skulle kunna ta upp den här och rulla den på den här snubban. Åh, så snyggt! Fast jag missade den. Fast jag gör inte så mycket. Bort med dig. Gammel gubbe. Nej, vi måste ju ta båda! Åh nej, det glömde jag att vi måste döda båda. Kanske kan jag ta bollen och skicka på andra borta. Okej, jag missade. Okej, då ska vi vara noga här. Vi ska kasta bollen på han. Basket! Nej. Om jag tar upp bollen och kastar iväg den som ett bowlingklot, typ exakt där. Den där blir fin. Det blev inte alls det. Jag träffade honom. Det var inte han jag ville träffa. Vänta nu. Hur mycket tid har vi på oss nu? Hinner jag få någon poäng? Det är den stora frågan. För segt. Okej. Ta upp. Kasta. Och den blir bra. Den blir bra, mina vänner. Det här är rekordtid. Yes! Vi fick högsta vinsten. Woo! Okej, jag kan stänga av musiken också. Du var lite tyst. Jag tror musiken är Bach. Det känns som att det är Bach. Det låter som Bach. Left mouse button grab. F start fuse. Okej. Vänta, start. Va? Okej. Den sprängdes. Okej. Jag visste inte vad det där var. Jag tror det var ficklampa. Vi kör igen. Så, vi ska alltså spränga någonting. Vad ska vi spränga? Vi kan ta upp den. Men vad ska vi med den till? Och släng iväg den. Fast det var bara en som dog, vi måste göra om igen. Mitt kast måste vara bättre, mina vänner. Jag måste kasta bättre. Det ska hamna mitt emellan och... nej, där ja. Det måste hamna mitt... Åh nej, nu drog jag igång den för tidigt. Åh nej. Kasta iväg! Okej, jag missar helt. Skam den som ger sig, tralalalala. Åh, det där är bra. Den är bra, kom igen nu. Nej! Ta den. Nej, inte på golvet. Där ja. Och så kastar vi iväg den mellan dem. Så inte så. Fasigen! Åh.
hej. Nej, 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 inte ramla. Så här, så här. Det här blir jättebra, det blir jättebra, det blir jättebra. Fan! Ta den. Åh, det här är bra, det är bra. Det säger jag alltid, men det här är bra, mina vänner. Det här är bra. Nej, jag skulle kasta den längre. Jo, de dog. Trodde ni jag skulle fejla, eller? Okej, vad ska vi göra här? Vi antar att vi kastar den här igen. Boom! Du ska dö, antar jag. Åh, nej. Vänta, hur ska jag döda dig då? Hur ska det här gå till? Ursäkta, jag har bara en bomb. Hur ska jag kunna döda två personer med en bomb? Vänta, det här var en pistol. Jag kan inte hoppa över. Eller, kan jag det? Nej, jag kan inte hoppa över. Aha. Jag kan den här koden. Vänta lite bara, så är jag nu. Nu kan det öppnas, va? Öppna dörren! Då tar vi och lugnar oss lite grann. Ska man kasta bomben? Åh, nej, nej, nej. Bort med den. Jag tänkte om man skulle kasta bomben på pistolen. Får man pistolen då på något vis? Ah! Oh, pistolen flög iväg. Vi ska slänga den bakom pistolen så pistolen flyger mot oss. Vi provar det. Blask. Så gäller det att ha ett bra kast här. Ha! Och den är fin. Den är fin. Yes! Kom hit då. Vart är du? Nedrans pistolskrälle. Nej, vänta, nej. Ta. Ah, så. Okej, inte gangster. Eller ja, skjut hur du vill. Inte så. Yes. Nej, vi höll på att klara det. Vi var någon sekund ifrån. Och flask. Fan också. Och flask. Fan också. Och flask. Woho! Så ja, och så gäller det att börja skjuta. Någon, nej, alla missade. Klarar vi. Nej, vi var 10 tiondelar ifrån. Vad fasiken? 10 tiondelar ifrån. Och flask. Kom till. Nej. Fan. Och flask. Ja, vilket bra. Den var bra. Men skojar du? Jo. Okej, vi fick 2 poäng. Jag trodde jag missade alla där. Och därför jag blev lite uppspelt, mina vänner. Okej, det var inte riktigt meningen. Men okej, jag blev lite uppspelt. Det kan jag hålla med om. Sådär. Det var ett fantastiskt äventyr det här. Jag tyckte det var väldigt kul. Lämna nu en tumme upp om du vill se mer isbjörnar i världen. Och lämna gärna en fin kommentar ifall du skulle vilja utforska rymden med en liten spaghetti marmelad. Ha det så bra, så ses vi nästa gång. Ta hand om er och tjingelichong.